Hej allihopa och välkomna ska ni vara till en helt ny vlogg. Vi sitter faktiskt på Arlanda nu. Och vi ska få lite bröd nu. Så vi sitter just nu på Arlanda, vi ska flyga till Kiruna. Har du varit där någon gång? Nej, jag har inte det. Det ska bli så kul. Ja. Vi sitter just nu på någonting som heter Pontus in the Air. Jag hade ingen aning alltså, det här var, men det är någon sån här Amex-grej typ. Nu ska vi käka lite Amex-mat här. Säger man så? Amex-mat. Just det, jag har inte visat dig vart vi ska riktigt. Jag ska visa det också. Wow! Så det är mitt ingenstans liksom. Wow. So just me and you and the love. Yes. Yeah. Yes. Bam! Räkmacka. Eller, Amex-macka är det ju. Hey yo baby. It's time to fly. Åh jävlar, det är fan norrsken nästan. Ha det så jättebra. Hejdå. Kiruna! Shit, det är minus 55 här. Nej men grejen är, här i Kiruna. Jag har ju varit här en gång innan. Och här har vi faktiskt en polare som heter Magnus. Som är så jävla härlig. Och han har ju en liten Airbnb ute på isen som är så här. Det är jättetrevligt där. Så vi ska dit tänkte vi. Och du får träffa Magnus också. Oj, jag längtar. Han är riktigt härlig alltså. Oh. Han köpte mig på dialekten. Han är sån här, jag kollar på YouTube. Det är så han pratar, älskar det. Här har vi han, alltså yes, Magnus. Var det första du plockade upp kameran, jag som är så jävla. Är du lite blyg? Nej. Man blir lite ställd, man vet inte vad fan. Okej, så vi har fått lite skjuts nu till Gällivare. Och här har de en Ica. Så vi tänkte handla lite food. Yep. För de har i den här lilla stugan så har de ju faktiskt lite så här kök och sånt. Så fan, vi kan ju laga någon sån här. Fan, ska vi äta? Jag vet inte vad jag är sugen på. Kanske pasta. Pasta. Pasta går alltid hem. Det som är grejen också här i Norrland, det är att det är så lite utbud, alltså på restauranger eller om man ska käka någonstans, till vegetarianer. Yep. Så du är ju typ, du käkar ju fisk. Jag är pesky. Pesketarian. Och jag har ju också sen nyår nu inte käkat någon fisk eller kött menar jag. Så jag käkar pesk också. Så att vi tänkte vi ska handla lite fish. Eller kanske inte fish, men vägg i alla fall. Det råder stor brist på nudlar. Har ni någonsin sett det här? De har brist på nudlar här i Norrland. Nej. Eller det är inte Norrland längre. Det här är Norrbotten. Det är två olika grejer. Det är offensivt. Alltså det är, man säger Norrbotten. Jag har sagt Norrland hela tiden i bilden. Ja, för att säga Norrbotten. Det är så här respekt. Jag får gå och be om ursäkt. Förlåt Magnus, jag är från Norrland. Jävlar är vi in the woods. Du får lära mig lite uttryck sen. Norrländska uttryck. Exakt. Det är det vanligaste. Men sen tycker jag när du säger YouTube. YouTube. Ja. och sen är det mycket sådana här. Hörru. Ja. Ofta när det kommer, men som ni kommer från södra Sverige. Ja. Ni tycker ju att jag pratar annorlunda, vet att, men här pratar vi har ju ingen dialekt. Nej, vi har ju rikssvenska. Det är standard för er. Ja, det är standard. Ja, exakt. Det är ju ni som har dialekt. Så, då är vi framme. Vi ska ta en skoter nu, jävla mörker. Vi ska ta en skoter i alla fall ner till stugan. Hur känns det? Alltså, jag är så glad. Det här är så häftigt. Alltså, jag finner inga ord. All right, så vi är framme nu och alltså vi är mitt på isen, kolla. De har tänt upp lite ljus här, men det här är mitt, alltså man ser ju ingenting. Men så här ser det ut i alla fall. Vi är de enda som är på isen, bara så ni vet också. Så det är verkligen, det är inga grannar eller någonting, vilket är lite småläskigt, men så jag kan se, här har vi the Basto. Så det tar typ 2 timmar att starta igång den här. För det är ju så här vedungsbast, eller ser man så? Vedungsbastu, heter det så? Vedbastu kanske, vedbastu, yes. De har riktat det perfekt, så om det är norrsken så kommer man se norrsken i alla fall. Alltså rakt, så man kan basta och kolla på norrsken. Sen har vi rum nummer 2, the toilet. This is where the shit happens. Sen så har vi the main room. Yo, what's up girl? Välkommen in i värmen. Så här ser det ut, fy fan vad trevligt. Det är, magiskt, det är helt magiskt. Och då är det ändå... Alltså det är mörkt nu, jag bara väntar tills imorgon när jag får se det ljust också. Så vi kom in och så såg jag att de hade ställt fram lite clean drinks också. Det är ju fan, alltså jag älskar det här, att man ställer fram lite clean drinks. Och sen de här
här, hur söt är inte de här? Att de verkligen har gjort namnen också. Jag blir så glad. Det är så gulligt. Tack så mycket pasta. Ska vi göra lite middag? Yes. Riktig lyxpasta idag. Det här är ju grejer dock. Ja. Okej, wifey. Ja. Vad får det lov att bli då? Ja, det blir en riktig riktig gourmet idag. Damn, det här, nu snackar vi 300 kronor kött här. Jajamän, så nu hoppas du är hungrig. Men vi lyxade faktiskt ändå till med mozzarella. Där har vi det. Secret ingredients. Men sen har vi en till hemlig ingrediens. Alltså yes. Där har vi the result. Bam. Vad gör du? Är det kallt? Vi bara tar tänderna ute. Så man måste det finns ingen spolare här. Man måste spola genom att bara kasta det på snön. Good night. It's time to sleep. Jobba imorgon. Yeah. Fan, du ska jobba, det är sant. Okej. Okay. God morgon, god morgon. Har ni sett några besökare utanför? Va? Två renar som har varit. Oj, ja, man ser spåren. Ren avföring då. Det är om inte vän som har haft någon. Speciellt det. Vi har ju en vanlig frukostkorv med vanliga standardgrejer. Jag bytte ut yoghurt där mot sockerfri kvarg. Men Oj. Så satte några extra ägg och lite kis. Ja men gud vad tur. Fan, jag glömde säga till honom att jag är vägg. Han bara, och lite för bänkpress men så har jag fixat lite älgkött till dig. Aj. Det här är fan lyx alltså. Ja, alltså det är såna riktiga gullisar som fixar såna dunderfrukost. Han sa ju att det var ren här ute innan. Och då tänkte jag fråga så här, vet du vad en ren dricker? Clean. Ren? Nej. Alltså vi har precis käkat klart frukost. Och du har jobbat ju hela morgonen. Fan vad du är grym. Så nu är det klar och vi ska iväg faktiskt. Magnus kommer strax och vi ska iväg på en liten skotertur. Åka lite snöskoter. Jag har aldrig kört skoter. Är det så? Nej, vad roligt. Jag vet. Dina vantar är ju, får jag se, kan du ta på den? Jag tyckte att jag hade liksom bra vantar. Nej, det här är så här. Jag har så stora händer också. Det här är level 60. Det här är epic gear. På söndag när vi ska fara och åka hundspann så har jag grejat en överraskning åt dig. Okej. Överraskning? Nej, men, lite så här, du kunde inte hålla dig lite ändå. Jag kan också göra det. Det är en känd svensk profil. Ja. Som utövar en, det kan vara ett yrke, en sport eller en hobby, men han utövar en sak. Han har tagit 11 stycken mästerskapstitlar i det han gör. Oj. Ni ska få prova på samma sak som han har gjort. Är det sant? Oj. Och han kommer från Örebro. Nej! Vad kul! Så har ni någonting att klura på? Okay. Det är en grej som man inte förknippad vanligtvis med att man gör här uppe i Lappland. Men ändå så måste man vara här för att kunna göra det. Oh, det här är gåtor. Ni får klura på den också. Kommentera om ni vet vad han pratar om. Jag har ingen aning. Okej, let's go for a ride! Här är våra snöskoter som vi ska ta. Ser stor ut eller? Nej, men nu jäklar, om jag fryser i det här, då borde jag söka hjälp. Vart är bärsen? Ja, där har vi den. Då är vi på någon bergstopp här nu. Vad heter den här? Har du något namn? Nipporis. Nipporis. Nipporis är vi på. Shit, så här ser du 360 view här. Uff. Alltså magiskt. Hur kändes det att köra då? Det var jätteroligt. Jävlar vad fint det är. Oh. Shit. Wow. Mytkos! Fan, det var ingen eko här. Jag tror det skulle bli så här. Jag hittar ren. Ah, vad kul. Oj, kolla.
Du har inte så exalterad på att ta bild på dem, va? Det har tagit så många renbilder nu. Det måste finnas en måne och norrsken. Man höjer ribban här. Jag tänker att jag ska hoppa och vända mig i luften. Eller så gör jag en kullerbytta. Om du vill ha lite fart, du kan ju också ställa dig uppe på dynan på skotern. Och hoppa där. Ska jag göra det? Ja, kör. Han är jävlar. Jag måste filma det. Det här är fan. Det här kan vi... Det här kan bli bara pang. Bloopers behind the scenes. Det här är fan högt alltså. Okej. Nu har vi stannat på en till bergstopp här. Vi ska kolla på solnedgången här. Jävlar. Oh, ser ni det här? Wow. Jag tänker att innan det blir för mörkt här så vill jag bara visa lite snabbt hur det ser ut här. Så som ni ser. Så här, och så är det här huset här, bastu är, toalett, och sen har vi den här lilla. Så det är bara vi här på isen. Det här stället heter i alla fall, om ni vill kika på Instagram, så heter det här stället Aurora Lake Lappland. Kommer upp här, smäck. Så jag var ju faktiskt här för ungefär ett år sedan, och Magnus, som ja, ni har ju sett, jag och han vart ju, vi vart ju bra vänner, och vi började snacka hela tiden, och jag skickar clean drinks till honom och allting, och vi började snacka, han humor ju väldigt mycket också, fan, han har tagit, jag tror han har tagit 180 kilo i bänkpress. Så vi har snackat väldigt, väldigt mycket. Det här stället brukar vara ganska fullbokat hela tiden, för det finns ju bara ett. Det är massa fotografer från hela världen som kommer hit för att fota, och han visar ju alla de här locations. Om ni är fotografer, så det här är ett fantastiskt ställe liksom, att han visar ju alla de här guldställena liksom, om man vill fota och sånt. Sen finns det såklart vissa som är turister lite som oss då, som vill bara uppleva det här livet. Så skrev han för 2 veckor sedan, han bara, fan, det är några som har avbokat och det finns plats 20-25. Vill ni komma förbi? Och då var jag bara så här, fan vad härligt det hade varit att komma hit igen. Så det var no brainer, nu är vi här. Så jag skulle verkligen rekommendera er, om ifall ni vill komma hit, så kommer ni ha the time of your life. För de, alltså Elina och Magnus, de kommer skräddarsy scheman liksom utifrån vad ni vill uppleva. Vill ni åka skoter, så kommer ni få göra det. Vill ni åka hundspann, vill ni göra det här. Och det kommer inte vara den här, vad säger man, om man drar till exempel till en annan typ icehotell eller någonting och bokar hundspann, då kommer det vara att du åker hundspann från klockan 1 på dagen till 2 på dagen, oavsett om det är kefft väder eller någonting. Så är det. Här är det så här, okej, vill du åka hundspann, då kommer du åka när det är bra väder, när det passar. Vill du åka snöskoter, då åker du snöskoter. Det är inte så här, okej, vi ska vara ute i 2 timmar och sen måste vi hem efter 2 timmar prick liksom. Man är inte 20-30 pers. Det är väldigt så här privat. Man kan vara ute 4 timmar, 3 timmar, 5 timmar, det spelar ingen roll. Så att just den här friheten och inte behöva så här, och allt ska vara, allt är bara anpassat efter, vad säger man, den bästa upplevelsen som man ska få. Så det är väldigt, väldigt härligt här. Det här kommer bli att man kommer tillbaka flera gånger. Väldigt fint här på sommaren har jag sett också. Så det vore också next level. Och sen har han berättat att typ april någonstans, då kan man åka snöskoter upp i bergen, och då åker man med t-shirt, för det är så varmt. Det är som i Spanien nästan. Så man åker liksom snöskoter, det är snö ute, men det är så varmt. Alltså det där vore också kul att uppleva. Så big shoutout till Aurora Lake Lappland. Alltså 100%. Det här... Recommend big time. All right. Så jag tänker, jag drar iväg nu. Jag ska till affären, ska köpa lite vin, kanske någon mat eller någonting sånt. Och du fortsätter jobba lite. Ja. All right. Goodbye. Shopping. Shopping gjord. Shopping gjord. Vi köpte lite nudlar. Det går aldrig fel. Vi ska ta skoten precis här nu, och vi såg en fantastisk grej här. Kan du visa här igen? Vi tog bild på himlen, och det är tydligen norrsken här nu. Men man ser inte det. Men det är norrsken. Det är svagt, det är så himla svagt. Alltså när det blir starkare, då är det inget tvivel om det. Nej. Man behöver inte fundera, är det norrsken eller inte. Utan det går inte att missa. Gud vad kul, jag ska visa det till Caroline sen. Ska gå ut och bara så här. Lite svagt, och så bak, nej, men Gud, vad här... bak i moln. Hello! Vet du? Det är norrsken ute. Men man ser inte det så jättebra. Men det kvittar. Men på telefonen bara, ser man. Jag vill bara se. Kolla här. Just. Wow, just. Det är norrsken. Det är norrsken. Så det fick bli lite nudlar, lite basilika för det lulls. Men idag så kommer vi ha lyxmiddag. Det vill säga att de håller på att göra mat nu där uppe. Ja, och han berättade exakt vad han gör. Det är vildfångad lax som är fångad här någonstans. Jag vet inte om det var någonting sånt. Och sen kommer han nu, han röker den själv. Nej. Jo. Så att vi kommer få något. Vi kommer få något sjukt nu då. Så vi tänkte köra lite kort nu. Och jag har faktiskt fått lära mig ett kortlek av dig. Som heter... Ett kortlek. Ett kortspel. Vad heter den? Stress. Strös. Stress. Du är strös, mannen. Mm-hmm. Nu är vi faktiskt... Ska jag få flexa en gång när jag blandar? Ja, får jag se. Uh-huh. Nu är det flex. Big time.
Den är lite hård för den är så kall. Nej, men grejen är faktiskt att det är en kortspel som heter Stress i alla fall. Och jag hade ingen aning vad det var. Och sen fick jag fick käka snopp, hörni. Jag har torskat kanske 150 gånger mot henne. Men nu börjar det vända lite. Jag har faktiskt, det har varit lite jämnt nu på sistone. För att jag har börjat så här, jag har börjat kunna det här. Så att nu får vi se, nu kör vi championship. Åh jävlar, det är såna stretch på G också. Shit vad du fintar mig alltså. Du bara väntade på mig, jag väntade på dig. Nej, ja. Okay. Hur har du blandat? För jag kan inte lägga någonting någon gång. Vad är det här? Du kan lägga massa men jag kan inte lägga det. Jag har ju blandat. Jag vet, jag driver. Ja. Ja, fan. Nu kommer de. Oj, de gör det. Nu kommer maten. Ja, de får vi skinnas. Nej. Nu kommer maten dock. Aha. Så vi fortsätter snart då. Ja, vi pausar. Du fick plocka upp halva kortleken. Ja, det fick jag. Men vilken lyx. Alltså här är ren lyx. Wow. Och sen det är ju efterrätt. Det är ju kaffeost med jotron och... Våra nudlar, släng dem i väggen. Här är laxen då som är rökt. Smäck. Och vet du, här finns det en annan kaffe för dig. Så jag tänkte, då kanske du får lite starkare kaffe. Ja men vad gullig det är. Åh, mitt kaffe. Alltså hon är ju fantastisk. Hon är så söt. Ja. Hon är så fin. Så att jag... Magnus också, alltså båda är men ju... Men de är, ja... Jag vill bli deras grannar. För att då blir deras grannar. Åh, det hade varit något. Smäck. Damn. Det är nästan så att man får be honom göra lite lax tills vi åker hem så jag kan ta med hem lite. Jävlar vad gott det var. Stannade i tullen, de bara, vad är det här? Jag bara, lax. Så vi ska i alla fall äta lite nu. Och det här kommer smaka magnifikt, tror jag. Det här, alltså det är det sjukaste. Kolla! Och jag tog bilden. Ser du det här? Det här är... Jag har fått, och sen stjärnorna. Alltså... Wow! Vad ska vi göra, Magnus? Är det norrskensjakt? Norrskensfotografi. Norrsken. Vad tycker du om den här då? Var inte den bra? Jo, den var jättebra. Den är oredigerad. Ja. han tänker, det här var ju Bush. Ja, han har ju sett lite bättre. Han var jättebra. Jag måste vara snäll. Skulle du kunna visa den bästa norrskenet du någonsin sett? Har du den på luren eller på telefonen? Okay, ja, du vet. Men då är det ju då jag får så äta upp min. Jag bara, kolla på den här Magnus. Och han bara, jo. Nu ska du få se, competition här. Wow! Wow! Oh, jävlar. Det är så jäkla många som frågar, wow, vilken blixt har du använt? Ja. Nej, men det finns inte en blixt i hela universum så du kan ljusa upp hela himlen. Skogen här. Så allt ljus är ju från norrsken. Alltså jag tar tillbaka allting att jag visade mig. här var det någon, det var någon fyndig kommentar här, någon kvinna där skriver att det är så vackert för man säger att det kommer energi från barnvagnen, från Elina, men för mig var det som tomt. Så när jag började läsa det, fan, det här stämmer ju bra. Och så kollar jag på bilden där. Vi ska i alla fall ut och ta lite norrskensjakt, norrskensbilder, så de kommer nu här. Så, vi ska käka lite efterrätt nu. Vi har precis bastat, vi har kollat på norrsken. Alltså, damn! Damn, alltså, fy fan vad härligt det här är. Och så Jireel, värsta bängen, säg till dem. Yeah. Oh, lalalalala. Well, good morning, CJ. Good morning, my dear. Would you call out for breakfast? If I would call out? Yeah. For it, yes. It's coming ready. You must do the magic snap. Oh, you made the snap. Oh. Planen för idag. Mm? Jag tror vi skulle göra isvak. Egen. Vi ska bada isvak och basta och sen kanske fiska, tror jag vi sa. Ja. Pimpla eller vad det heter. Ja, pimpla. Ah. Ja. Det är fan Marbella här uppe sen när man går upp igen. Vänta. Oh my god! Oh shit!